Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till The Last Guardian, avsnitt nummer 2. Hoppas att ni gillar det första avsnittet, för det här avsnittet spelar jag in direkt efter. Och om ni tyckte om det första avsnittet så kommer även det här avsnittet att komma upp. Och då ser ni det här just nu. Jag vet inte vad jag snackar om, men ni kan göra fanart i den här serien. Hashtag MattimumFanart på Instagram eller Twitter. Eller skicka fanarten i min Discord, länk finns i beskrivningen. Vi avslutade här precis sist när vi spelade. Och Trico är fast på andra sidan. Vi, som den här personen sa, tja då Trico, tack för att vi fick klättra upp på dig och utnyttja dig. Men vi ska dra hem till våran by nu. Det tyckte jag var lite taskigt. Men jag gissar på att han kommer försöka ta sig efter oss på något sätt. Där har vi Trico. Jag visste att du skulle försöka följa efter. Jag vill att du ska följa efter. Lyssna inte på den här personen. Oh, jävlar vad du är stor. Okej, men den följer ju inte efter oss. Gud, vilka små vingar du har. Kan du ens flyga eller? Vad tycker ni i kommentarerna? Tycker ni att Trico är mest lik en katt eller en hund? Eller kanske något annat. Den har ju någon form av näbb som fågel. Den har ju fjädrar som en fågel. Men i sättet så är den ju mer lik en katt. Tycker jag. Eller hund. Jag vet inte. Okej. Så är det här våran lilla... Kan du inte flyga? Åh, du hade stora vingar. Jag tyckte du hade jättesmå. Nej, det är ont i vingarna. Du kan inte flyga. Redet. Den bor här alltså. Okej, okay. Tack för att jag fick komma hem till dig, Trico. Ska vi dra någonstans eller? Oh, här hade vi tur att det var ett litet staket där, för annars hade jag bara sprungit rätt ut. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra här, Trico. Har du någon idé? Kan vi klättra upp här? Är det här någonting jag kan göra någonting med? Oh, ja, jag ser någonting där uppe. Kom hit, Trico. Kiss, kiss. Oh, vänta. Oh, I see what you have there. Jag såg det. Förlåt. Det var inte meningen att störa dig. Jag visste att du kunde vart vi skulle. Så jag klättrar upp på dig. Det är ju en svinggrej där uppe. Jag ser den nu. Kan du... Hur ska jag nå dit? Jag måste klättra upp på här. Okej. Kan du... Wow. Lugn. Jag klättrar på din panna. Det är inte meningen. Trico. Kan du kolla på den där? Okej. Hur ska jag ta mig till den där? Kan jag hoppa så långt ens? Det är fan frågan. Ja, jeet! Nej! Okej, nu är vi döda. Jag trodde att jag skulle ta tag i den där grejen. Var det så konstigt tänkt eller? Jag tycker inte att det var så konstigt tänkt. Men kan du komma lite närmare kanten här, Trico, kanske? Jag kanske förstörde... Oh, wait, I see something. Här kanske vi ska gå. Jag bara, min första tanke var att jag skulle slänga mig ut. Hur fan går jag? Min första tanke var att jag skulle slänga mig ut för ett stup och hoppas på att jag skulle ta tag i en kedja som var 3 meter över mig. Det var ganska dumt gjort av mig. Jag erkänner det. Nu kan jag klättra här. Trico! Kommer du eller? Ska du hoppa på de här stenarna nu? Ja, okej. Oh, de ser inte så hållbara ut, Trico. Okej, jag ser inte vad som händer nu, Trico, men... Go. Okej, ta det lugnt, Trico. Jag ser inte vad du håller på med just nu. Och jag antar att hoppa fram på de här riktigt ostabila stenarna. Varför går jag åt andra hållet? Ostabila stenhögarna. Vem har gjort de stenhögarna ens? Jag släpper. Okej, var är du, Trico? Okej, du är där. Du vinglar lite fram och tillbaka där, ja. Bra att du hänger efter i alla fall. Det är inte mitt fel om du ramlar ner nu, Trico. Okej. Ta det lugnt. Ta det massor utav lugnt.
Ja, oh, lugnt Trico. Don't fall. Please don't fall. Jag vet inte om du är som en katt och du har 9 liv. Jag vill inte testa heller. Tänk om du bara har 1 liv. Du vill inte att du ska dö. Hur fan har de där hållit balansen? De borde ha rasat alltså. Släpp. Hej hej. Kommer du hit Trico? Du får plats här tror jag. Och hopp. Nice. Bra jobbat. Jag tror, om jag får gissa själv, att vi ska lysa på den här. Break the door down! Zap! Oh, vi förstörde visst inte bara den. Men hej! Vi byggde en bro! Oh. Tänk om jag hade stått där. Nej, det blev ingen bra bro. Åh, oh, nej. Vi kom bara ner där nere. Vad gör vi nu då? Ska jag klättra över här? Fy fan. Fy fan. Fy fan. Jag hade, som jag brukar säga, bajsat ner mig om jag skulle behöva gå över den här. Hoppa. Kommer du Trico? Kan du gå över? Oh my god. Don't fall. Don't fall Trico. Ah. Oh my god. Oh my god. Hur gjorde du det där? Inte för att vara sånt Trico, men du väger nog ganska mycket. Nu ska man inte hålla på och prata om folks vikt och sådär, men jag tror att du väger mer än vad jag gör i alla fall. Så jag är förvånad över att den inte gick sönder där. Kan vi gå ut här? Eller jag kan gå ut här, men vi kan nog inte gå ut här. Du är fast där bakom. Hmm. Hur ska jag hjälpa dig nu då, Trico? Jag antar att det är det handlar om hela tiden. Hur vi ska hjälpa Trico, så att Trico kan hjälpa oss. För här kan vi ju klättra upp på olika ställen. Vi kan fortsätta vidare här. Vi kan fortsätta vidare här. Jag ska bara kolla läget lite, Trico. Chilla! Chilla, Trico! What is this? Det här är en dörr. Här kan vi inte komma ut. Han försöker komma ut med huvudet där! Trico! I'm sorry, you're too big! Trico! Oj, är du arg? Vi ska fixa det här. Vi ska lösa det här för dig. Vi ska hitta någon väg in. Du kanske kan backa. Och vi kan klättra upp här ju såklart. Mitt pappskaft. Om jag klättrar upp här, då kan du komma runt här borta, eller hur? Där den här jävla bron var. Här. Här. Trico! Här är din väg in. Trico, Trico, Trico. Trico, Trico, treat. Trico, Trico, Trico. Trico. Kommer du? Ja, oh, där är du. Holy shit, vad du skräms. Du kan komma upp här. Vi gjorde det den här gången för att du skulle komma hit. Och vi måste du ta sats därifrån nu och hoppa in hit. It will not go very well, I think. Come on, Trico. Do your thing. Trico. Kan du hoppa tossa? Står jag i vägen? Om igen, Trico. Okej. Okay. Snyggt där. Holy shit. Fy fan, det är precis att du får plats. Och vad har vi här? Jag ser någonting som gömmer sig här. Jag hittar någonting här. Jag hittar en tunna. Eller hur? Det är en tunna här. I can see it. Hur får jag upp den? Trico, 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 trico. Här, kolla. Det är någonting där. Till dig. Kan du se om du kan äta den? Nej. Men hur ska jag få upp den då? Jag kan inte plocka här. Är det så här nu? Att det här är en bit av dörren som vi sprängde där borta. Och nu ligger den för här. Så jag inte kan plocka upp den här tunnan här. Fy fan vad taskigt. Fy fan vad otur. Okej, skitsamma. Kom här. Vi får hitta mat till dig någon annanstans, Trico. Hur stor är den chansen att en planka ska hamna över den så att jag inte kan plocka upp den? Säkert väldigt stor. Trico! Kom hit, jag ska hitta annan mat till dig. Du har bara ätit tunnor hela ditt liv. Vi måste få in lite vi måste få in lite protein, lite kolhydrater och såna grejer. Du kan inte bara äta tunnor fyllda med blå magi och fjärilar hela ditt liv. Va? Det förstår väl vem som helst. Varför klättrar jag alltid på undersidan för när jag ska upp? Hoppetos, hoppetos. Vad hände med det här skyddet som du hade på dig? Det kändes som att du hade världens
armor på dig för ett tag sedan. Eller har jag fel? Hallå, trick of lung, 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 lung. Inte hålla på att klia dig nu. I need you here. I need you to look at this. Wow, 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 wow. Tänk på att jag hänger i dig. Okay, vi vill gå hitåt. Gå dit. Kan du gå ditåt? Tricker. Tricker. Trick or treat. Varför kollar du inte åt det hållet jag vill? Där. Okej. Okay. Och hopp. Ja, git. Fan vad jag är bra. Fan vad jag är bra. Kan jag klättra upp här nu? Okej, okay, så om jag kan ta mig upp här, då kan jag ta mig upp till nästa ledge. Och då kan jag ta mig upp till nästa ledge. Och vad ska vi ta vägen härifrån? Jag ska dra mig hela vägen hit. Tralalalalalala. Jag gör ingenting med flit. Tralalalalalala. Ah. Och sen kedja. Ja, jag ser här. Det här är ett sånt här parkour-spel. Jag förstår. Park hour. Park hour. Har ni hört talas om park hour? Jag har hört talas om park hour. Och hoppetossa. Och bra att du tog tag i den där. Vi har haft dåliga... vi har dåliga minnen av att hoppa till kedjor. Så det var bra att du fick tag i den här i alla fall. Okej. Okay. Och now we go. Where do we go? My darling. Dun, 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 dun. Where do we go? I wanna know, my darling. Where do we go? Where do we go? Inte hit i alla fall, för att här kommer vi inte längre. Hej Tricko, jag är uppe. Tricko! Här är jag, var är du? Här är jag. Höppetisen, höppetisen. Höppetisen, höppetisen. Höppetisen. Oh, är det här vägen ut? Jag tror att det är hit vi ska. Hallå, Tricko. Kan du komma hit tror du? Kan du hoppa så högt? Undrar jag. Hallå? Kan du hoppa så högt? Cool. Du kollar hit. Nu tar du hoppsats eller hoppet oss. Oh, jaha du. Ja! Jag blir ju nervös när du hoppar. Jävlar vilken spänst du måste ha i dina ben. Vilka jävla vadmuskler va? Oh, jag hittade en tunna. Äntligen kan vi få lite mat. Det är samma mat som förut, Tricko, men jag hoppas det är okej för dig. Dra! Ja. Okej, okay, kolla vad jag har till dig, Tricko. Tricko, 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 jag har lite mat. Tricko, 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 jag släpper den på ett fat. Det fanns inget fat så jag lägger den bara där. Lalla, lalla, lalla. Ät den nu. Ät den då. Ät den, Tricko. Varför gör du så? Varför äter du den inte bara? Itti! Itti spaghetti! Oh ja, snyggt! Bra, okej, okay, nu måste vi bara göra så här. Jävla vilken smäll! Det låter som att det gör ont på Tricko när man gör det där, så jag vill inte göra det för ofta. En sten? Kan jag plocka upp den? Nej. Jag tror jag ska gå in där. Och försöka öppna upp här på något sätt till Tricko. Han kanske kan ta sig över det där stängslet förresten. Tricko, Tricko, Tricko. Kan du komma hit? Tricko, Tricko, Tricko. Du gör det ju med flit. Hej. Oj, många träd i vägen. Jag ser ingenting. Kan du komma hit, Tricko? Jag står och springer mot ett träd. Kom, du kan hoppa över där. I know you can. Tricker. Snyggt. Jag visste att du kunde. Oh, wow, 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 wow. Jag ser ingenting. Det är bara så jävla många träd mitt i vägen. Jag fattar ingenting. Oh, här har vi en skog. Tricker, kom hit. Jag har hittat en skog och en väg ut tror jag. Gud vad det var ljust här. Wack, crack. Vart ska jag gå? Tricker, tricker, tricker. Ska jag kolla ut här? Se vad vi har att göra med. Wow. Var är jag någonstans där det är så här mycket berg och ingenting? Tricko. Var är du? Du kommer här och går. Vad kollar du på? Kollar du på någonting? Jag ser någonting där uppe. Vad är det? Ja, det bara hänger i luften där. Okej, okay. Ska vi göra något här?
Kan du klättra upp där? Och jag hänger med, eller? Oh, yes, det gjorde jag. Hallå, här är jag. Det var tur att jag tog tag i där precis. Jag klättrar upp lite ovanpå dig. Kläm inte mig nu. Ja, vi gjorde det. Ha! We did it! Trico! We did it, Trico! Kan jag få hoppa av? Jag vet inte hur man hoppar av. Gjorde jag magplask precis när jag skulle hoppa av? Vad är det här för någonting? What is this? Nu känns det här som någonting som jag ska kunna dra i. What is this? Greppa. Jag försöker. Greppa. Greppa. What are we supposed to do with this? Ska jag putta ner den? I don't think so. Men jag testar. Var det där så smart? Jag vet inte om det här var så smart. Jag trodde vi skulle använda den till någonting. Eller var det så att Trico var rädd för den? I don't know. Vad är det, Trico? Är du hungrig igen? Jag har ju för fan matat dig nyss. Och jävlar vad långt vi ska. Vänster. Höger. Nej, dit kan vi inte gå. Vi ska hit. Kom hit, Trico. Trico, Trico, Trico. Vi har en väg här. Vad är detta? Här kan jag gå in. Tralala. Lalalala. Tralala. Jag hittar mat till dig idag. Är det så här bara extra poäng liksom? För i spelet. Som man kan hitta till Trico. Och egentligen behövs de inte. Eller? Det är så jag gissar. Att det här är liksom the Easter eggs of the game. Som man kan hitta till. Till Trico. Lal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 a. Kan du fånga den i luften då, Trico? Eller? Om jag står här. Är du med? Åh, hej! Oj, det var inte mer att kasta den i huvudet på dig. I'm sorry. Och nu rullar den ner där. Får du tag i den? Bra, då fortsätter jag lite här. Se om jag kan hitta någonting. Någonting som gömmer sig någonstans för mig. Nej. Hit kan vi gå. Kommer du? Kom, Trico. Ja, det där är något hemligt, va? Men vad är det hit då? Här är ju någonting. Är det hit vi ska kanske? Hallå? Oh, det här är bara en balkong ut till ingenstans. Am I right or am I wrong? Är det meningen att vi ska hit, Trico? Vi kan ju inte ta oss vidare någonstans härifrån. Du kan ju inte flyga. Och det är ingenting där nere. Right? Vad kollar du på? Ibland så undrar jag vad du kollar på. Ska vi upp där? Oh, jag tror jag har en idé. Kom här, Trico. Tralala. Tralala. Kom här, Trico. Kan du ens vända på det här inne? Du får backa. Nej. Det är för trångt för att Trico ska kunna vända på sig. Kan du komma? Trico. Jag klättrar upp på dig. Jag lånar dig här ett tag. Jag måste klättra upp. Ja, git. Ja, git. Stå still. Jag försöker komma upp här. Så, och så ska vi hoppa till den här. Ja, hopp. Hit ska vi gå. Jag tyckte jag såg att det var en gång här. I knew it. Okej, vad är det här då? Wow, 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 wow. Nu lugnar vi ner oss några hektorn här. Var ska vi? Och sen fortsätta att klättra. Oh. Sen så hänger vi ner här och så klättrar vi. Lugn, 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 lugn. Klättra upp då, hör du? Jöns, så ja, bra. Nej, nej, inte så långt upp. Aj, skitsamma. Vi kanske ska hoppa hit ändå, tänker jag. Om jag hoppar här nu, riktat hopp dit. Och så bara, ja, git. Och sen bara, ja, git. Vad har vi här nu? Var är jag nu? Ja, oh, okej. Okej, okay. Okay, ja, ja, ja. Lugn, lugn, lugn. Vi har, okay, vi har en spak där som vi kan trycka på. Hur ska vi komma ner? Kan jag hänga? Ah, I got it, I got it, I got it. I got it, I got this spaghetti. Hola, Trico. Jag ska hjälpa dig.
Jag bara trycker på den här spaken, inte drar i den som folk kan tro att man ska göra. Welcome! Welcome, Trico! Welcome to min enkla boning. Jag har inte bott här så länge, men nu bor vi här tillsammans, du och jag. Kom si. Åh, jag hittade mer mat till dig. Vi har fortfarande inte hittat någon annan mat än de här jäkla tunnorna, men det är okej för mig. Hoppas det är okej för dig. Ja. Så. Hör du, ta den här. Jag släpper den där. Så går jag åt det här hållet. Tralalalalala. Tralalalalala. Oh shit, jag behöver ju dig här. Yes. Fan vad bra. Det är jag som är Lightning Master. The Lightning Master. Kan vi komma upp där? No, we cannot. Can we go this way? Yes, we can. I can jump. Yes, I can jump. What is this place? I have never been here before. What? Det här känns som en bur. I don't wanna be in a cage. Kommer du, Trico? Ska jag hoppa ner? Hoppet oss ner. Och häng. Och droppa. Oh, what is this? What is this place? I don't get this. Resten var rädd för något. Jag tror att det här är en bur, alltså. Vad är du rädd för? Är du rädd för den? Kan jag göra någonting med den här? Nej, tydligen inte. Där då. Hallå? Nej. Du tycker inte om den där. Okej. Kan jag göra någonting för att förstöra det där, eller? Här är det ju ingen väg jag kan gå. Du vill inte gå här. Vad är du rädd för? Åh nej. Fastna inte här nu i någon bur på grund av mig. Oh no. Oh no, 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 no. Aj, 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 Hasse. Vad händer? Oj, vad gör jag? Jag står på stället. Du, vänta, du är arg på mig nu. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. I don't want this. Trigger, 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 trigger. I don't wanna die, I don't wanna die, I don't wanna die, I don't wanna die, I don't wanna die. Okej. Lugn. Vad fan? Ska du försöka äta upp mig nu, Trico? Jag vet. Okej. Oh, what the fuck? Okej, så det där var alltså en maskin som gjorde dig arg på mig, så att du ville äta mig. Och nu är vi döda, eller? What the fuck? Åh, jag är så förvirrad i det här nu. Vad fan är det som händer? Är vi... Var det meningen att vi skulle dö där? Får vi se vad de har gjort mot den. Mot Trico. I don't know. De fångade Trico och fängslade honom. Okej. Men vänta, var det inte meningen att vi skulle... Vänta, what the fuck? Var vaknar vi nu? Vi är tillbaka här som ingenting hade hänt, eller va? Trico. Och då spottar han ut oss igen. I am very confused. Trico. Isai. Ateye Tanakyan. Avimagak. Ateye Tum.
Mm. Spegeln är borta. Hur ska jag då kunna fixa till min perfekta frisyr? God damn it. Ja, nu är ju allt kört här. Trico, kan du vakna? I see a little thing that I can see. Kolla här. Den här svansen hänger skapligt misstänksamt här. Okej, nu klättrar du upp och ner. Jag tror att vi ska ner för svansen och in där. Ner för svansen och in här. Ner för svansen och in här. Okej, så Trico är trött för att han dödade oss lite grann. Det är förståeligt. Man blir väl trött på att svälja någon hel. Sådär. Men jag vet inte fasen vad vi ska göra för att väcka Trico här nu. Om vi bara hade haft en tunna med mat. Då hade Trico varit där direkt. Bara, yes, tar den, tack. Går med en middag för mig. Tack så mycket. Hej då, vi syns. Men istället så klättrar vi i den här gamla kloaken. Med massa kiss och bajsvatten. Hallå? Vad ser vi nu? Oh. What the hell is this magic? Akari etizi. Oisonichi. Ai oroi. Onozi. Awizi. Så jag kan inte gå dit alltså, eller vad? Eller? Jag måste ju testa bara för det. Men varför skulle det göra någonting om jag var här nere? Om jag hade gått där ovanför, då hade jag förstått det. Men här nere borde det väl vara chill. Jag kan ju inte gå tillbaka liksom, det finns ingenting jag kan göra. För där ser jag i första person nu. Helt plötsligt så blev det här tredje persons spelet en FPS liksom. First person shooter. Snart så langar vi fram en AK-47 och bara ta-ta-ta-ta-ta! Dumma statyer som lyser blått. And I yo-ho-ho, and I bottle of the rum. And I yo-ho-ho, while I sing this song. And I yo-ho-ho. Trico svans hänger kvar. Ej, jag hittar en stege. Stegen som ska göra så att vi når till en spak som vi kan trycka på. Stegen som gör att vi kan nå till en spak som vi vill trycka på. Här, kolla på mig. Titta vad jag hittar. Tralalalalalala. Tryck på spaken. Tryck på spaken. Ja. Vad ja? Vaknar du nu, Trico? Are you awake? Trico. Trico, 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 Trico. Inte. Wake up. Wake me up. Wake me up inside. Can't wake up. Can't wake up inside. Save me. Okej. Okay. Så nu ska vi gå in till de här. I don't like this. Jag duckar. Hallå? Okej. Okay. Ah! Okej, okay. Okej, okay, det där var inte det jag hade tänkt mig. Men Trico, hjälp mig! Trico! Wow! Go, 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 gotta run, gotta run, gotta run, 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 gotta run, gotta run, gotta run. Trico, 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 save me, please! I am going to die! What are they doing here? Save me! Oh, jävlar, akta din svans, jag är här också. Jag klättrar upp på dig. Får jag klättra upp på dig? Oj, du äter upp dem eller? Please eat this spaghetti. Don't die, Trico. Jag är här med dig. Jag hänger på din högra skinka. Okej, okay, knappt hänger jag på din högra skinka. Hoppar upp. Kill him. Kill him. Kill him, Trico. Do my bidding, Trico. Verkar du mycket orolig? Okej. Okay. Klappa Trico. Okej, jag kan klappa Trico. Klappa, klappa. Klappa. Lugn Trico. Jag är här. Jag är här. Trico, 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 Trico. Trico, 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 Trico. Jag är här. Trico, Trico, Trico. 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 Lugn, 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 lugn. Lugn, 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 lugn. Så. Nu är du lugn va Trico. Jag klappar dig där. Du är jättesnäll. Jättesnäll är du. Som dödar alla de där rustningarna för min skull. Höpp! Jag tyckte det var någonting här.
Kan jag gå här? Climbing down, every now and then I get a little bit lonely. And when I'm climbing down, every now and then I get a little bit lonely. Och så ska du då snapple crack. Nej, det här var ingenting här. Nej, okej, skitigt då. Hopp, hopp, klättra högre, hopp. Ska vi gå vidare här nu då, Trico? Jag tror vi ska... Oh, okej, lugn. Hallå! Jag tror att vi ska ta oss hitåt. Men det kommer vi göra i nästa avsnitt. För det var tyvärr all tid som vi hade för The Last Guardian idag. Jag tycker det här spelet är spännande än så länge. Vad ska ske egentligen? Vad vill egentligen Trico med oss? Vad vill vi egentligen med Trico? Men det var som sagt all tid som vi hade för The Last Guardian idag. Om du gillar The Last Guardian och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där lilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det så bra och hejdå! Och glöm inte att du kan göra fanart på #MattimumFanart på Twitter eller Instagram. Eller bara slänga upp din fanart på Discord-servern som jag har. Finns länk nere i beskrivningen till det om du vill kolla där. Okej, puss, hej då.